Jag heter Göran Strand och kommer från Östersund och jag jobbar som astrofotograf. Idag är vi på Postmuseet här i Gamla stan och det är så att 5 av mina norrskensbilder ska släppas som frimärken, vilket känns helt galet kul och fantastiskt hedrande. Så den här processen har tagit nästan 2 år att välja ut de bilder då som ska få bli frimärken, och det var en otroligt spännande process. Jag har varit intresserad av astronomi så länge jag kan minnas, ända sedan jag var litet barn. Jag har vaga minnesbilder om att jag ligger i snödriver och tittar upp mot stjärnhimlen och undrar vad som finns där ute. Och astrofotograferandet, det började mitten på 90-talet ungefär, när jag köpte mitt första större teleskop. Jag använder en Nikon D800E, en digital systemkamera med fullformatsensor. Vilket är väldigt bra när man är ute och fotar nattetid. Just för att den blir lite, får in mer ljus. Och till det så använder jag oftast en vidvinkel, en 14 mm objektiv. Vilket är bra när man fotar stora objekt som Norrsken och Vintergatan och sådär. Ska man fotografera månen, då behöver man lite mer teleobjektiv, längre brännvidder. Favoritmotiv är, jag är nog mest känd för mina norrskensbilder skulle jag säga, men det har jag sett många nu, fotat många, så att ett riktigt favoritmotiv var en total solförmörkelse, och det fick jag se och fotografera i fjol på Färöarna. Och vi hade en liten förhoppning där ett tag om att vi kanske skulle få se norrsken samtidigt under den totala solförmörkelsen. Men det lyckades inte med, så det får jag säga, då har jag kvar det. En annan kul del av astrofotandet, det är efterarbetet i datorn med bilderna. Jag brukar säga att det är ungefär 70, beroende på vad man gör för typ av bild. Men om man tar nattlandskap så kanske halva tiden går åt att ta bild och andra halvan att sitta med bilden i datorn. De här mer djuprymdsobjekten, galaxer och nebuloser, då är det mera kanske 80% i datorn när man jobbar med bilderna och 20% själva bildtagandet. Och jag tycker just den här processen att sitta och jobba med bilden i datorn är jättespännande, för då kan det hända saker som man inte hade tänkt sig innan. Sättet man fotograferar på kan variera väldigt beroende på vad det är man vill fotografera. Som Vintergatan till exempel, ja, men då vill man veta vart står den nu så här på hösten och vintern. Då står den, reser den sig från väst eller i väst, så då bör man ha frisikt och mörkhimmel där. Är det så att man ska fotografera andra planeter eller kometer och sånt där, då behöver man ta reda på vart är de på himlen och vart kan jag se dem, från vilket ställe. Och sen utifrån vad man vill fotografera då, så väljer man utrustning, antingen systemkamera med vidvinkelobjektiv för Vintergatan till exempel, eller ett teleskop och kanske en liten annan mindre kamera just för planeter och kometer och sådana typer av objekt. Att komma igång med nattfotografering eller astrofoto, om man ska prata landskapsbilder och sånt där, det är inte alls svårt. Det enda man behöver egentligen, det är en kamera och ett stativ. Då är man liksom på god väg. Och varma kläder är också väldigt bra. Och sen är det övning och tålamod som gäller. Att vara ute, kylan och liksom jobba på, ha lite idéer om vad man vill göra. Utrustningsmässigt så digital systemkamera med manuella, med möjligheten att göra manuella exponeringsinställningar. Och så vidvinkelobjektiv, absolut enklast. Då skapar man minst problem helt enkelt. Sen när man börjar gå upp på större förstoringar och brännvidder så får man lite problem med jordens rotation om man inte vill ha med den och sådär. Så att en jättebra början, det är en kamera, stativ och ett vidvinkelobjektiv. Då har man en bra förutsättning.